Så inte var det var. Anne, välkommen hit och hämta en smak och pump åt ett smiketornen. Tack. Och då ska vi köra. Här fick vi en väg. Det är vår mån i mitten som får en kanonstart till ett rökortfett. Det var nog en av de stannaste. Thomas Larsson är för Finna. Kommer vi ner i långsträngen där. Och Fadi Larsson då. Nybyggda vårdvårdskåpet i ledningen. Och sen är det Henrikson som attackerar här borta tallkorvan. Bräcker sig upp på en andra plats. Haninge Håkan. Och så flyter han ut alldeles för mycket när han har kommit upp på andra plats och tappar ner till tredje. Men det är fortfarande Larsson som tittar i ledningen då. Nummer 39. Det är Andreas Björklund från Enskilda. Kommer här då fortfarande i ledningen Thomas Larsson. Hör Andreas Björklund, det är Henrysson. Men det är Niklas Henriksson från Haninge nöjd ledare hit ett ställe. På andra platsen har vi då... Ja, han har tvärproblem. Det såg lite konstigt ut i långsträngen. Otur för dig Larsson som ledde Henriksson i ledningen då. Tar nummer Andreas Björklund från MK Kinda. Och så på tredje platsen, där har vi då istället nummer 37. Jimmy Bergenros från Filmedalen på fjärde. Han har tagit 35 i banan som vinner nu. Niklas Henriksson från Haninge då på väg mot en hitseger. Niklas Henriksson på sista kurvan. Plockar hitseger där. På andra platsen kommer vi på Andreas Björklund då. Trea kommer... Startnummer 37 är Jimmy Wernerås och fjärde nummer 35 har fått sin första folkhälsotävling någonsin, Stig Adolfsson.